Vid en pressträff redovisar Karolinska universitetssjukhuset i Solna och Huddinge vilka åtgärder de kommer att vidta med anledning av det omtalade experimenten med konstgjorda luftstrupar som genomförts av Paolo Macchiarini. Arbetet ska delas upp i tre olika tidsintervaller på kort, medel och lång sikt. En programsamordnare har utsetts på sjukhusdirektörens uppdrag. Sjukhusets ledningsråd kommer att följa upp rapporteringen av programmet regelbundet. Sammanlagt utfördes operationer på tre patienter på sjukhuset. Ingrepp som resulterade i att två av dem dog och den tredje skadades svårt. En efterföljande utredning av Kjell Asplund som presenterades nyligen visade på en rad missförhållanden. Inte minst en påtaglig nonchalans inför lagar och regler som resulterade i att patientsäkerheten brast vid ett flertal tillfällen.